Tack. Ja, vad ska vi säga? En prestation som är i nivå tycker jag med ett oerhört resultat. Vi får inte det med oss och då blir det ju en ganska stor besvikelse. Så det är väl min korta sammanfattning av matchen. Jag är färdig. Ja, tack Jocke. Ja, nej, men det är väl en, det är en väldigt jämn match som båda lagen har ju en del vassa lägen. Och första målet blir ju ofta väldigt viktigt i den här typen av matcher. Det som glädjer mig med den här matchen är ju att vi såklart efter premiärförlusten kände ju att vi måste ju liksom komma in i poängprotokollet här. Och allra helst med en trea. Och ibland så kanske inte man ska lägga så mycket fokus och prioritering på utvecklingen av spelet. För att saker och ting i vårt spel, vi fick betalt för att vara kompakta. Vi fick betalt för att för det lite längre spelet. Och då fortsatte vi på det. Sen önskar jag att vi skulle haft kanske lite mer boll i den här matchen för att vara helt nöjd. Men som sagt, det var ju tre poängen som var viktig. Och jag lever att liksom, vi ska bli bättre och vi jobbar på det. Och jag känner att man får inte glömma det vi har varit bra på. Och det vi har varit bra på, det har varit ett väldigt kompakt försvarsspel som vi inte alls visade upp i premiären när vi släppte in fyra. Utan idag så är vi mer kompakta, vi är tunga på fasta, vi skapar väldigt farliga lägen där och vi är starka på hemmaplan. Så vi är lite, nu startar det säsongen. Det här var vår. Det här får vara vår premiär. Tack. Tack så mycket. Har vi frågor? Rickard, vad känner du efter dels den första matchen men efter den här matchen också att ni inte har lyckats vinna? Liksom, är det något som oroar er eller känner du att ni kan jobba på metodiskt och lycka framåt? Ja, nej, men det är ju klart att vi är jäkligt besvikna över att få två sådana här resultat på två prestationer som säger oss helt annorlunda. Och då är det frågan om vad man gör åt om man börjar att beslut och så vad gäller inriktning på spel eller spelaruttagning eller så. Så att för oss så handlar det om att vi behöver få utdelning och lite medflyt och fortsätta jobba systematiskt här vidare. Jag ser ingen anledning till att göra för mycket mitt åt. Jag tycker det är ganska mycket som är bra. Varför tog Jordan Larsson en av hamnarna? Han har en väldigt bra serv. Så det är bra med lite variation. Ibland lite utåtskruv, lite inåtskruv och lite andra typer av bollar. Vad säger du om Nej, men vi ville få in honom snabbast möjligt här. Liksom, hellre att få ut 60 minuter av Jordan istället för kanske 30 ett inhopp. Så, och han är ju ändå här på rätt kort tid, kom in sent och vi måste liksom försöka få in honom i vårt spel snabbast möjligt och enklaste sättet genom matcherna. Sen är han ju tillräckligt bra. Visa han på träningarna att gå in i en startelva. Så det var därför vi ville få in honom och jag tycker att det ser oerhört lovande ut. Det är klart att vi kan svetsa lite mer på samarbete men som sagt han har ju inte känt sina kompisar i mer än ett par dagar. Det känns som att ni ganska sällan tippar in farligheten mot Klotte. Klotte tyckte AIK eller kunde ni? Det kändes väl första halvlek så den stabilitet som vi har kanske mer i laget där gör också att vi inte har riktigt lika mycket folk runt omkring honom. Och det var väl den stora skillnaden i andra med forceringen och så. Så att hade det varit så att det inte varit mål på hörnan och matchen hade varit jämn så där så hade stabiliteten i laget fortsatt varit viktig. Men i en perfekt värld så är det naturligtvis kan man kombinera båda. Att man både har
en logik och en stabilitet och också lite mer tryck framåt och in i boxen. Så att om man tittar på Lukas Lima kommer in, hur gör man Markovic och Mike Sema som ger Totte lite mer trafik runt omkring honom som gör att det är svårare för ett välorganiserat försvar som AIK att stoppa det. Jag tror inte att det är någon jättestor fara faktiskt. Får vi se här med Linus när foten börjar att kallna och så över natten och närmsta 48 timmarna skulle jag tro. Vem vet vi? Ser ni? Vad känner du kring situationen? Det är stentufft, verkligen. Det har varit en fruktansvärd vecka för oss, verkligen, för spelarna och för ledare. Det är alltså det ser djupt och intressant, så att det är också imponerande i min värld att spelarna lyckas mobilisera så mycket fokus och också en prestation som är riktigt bra med tanke på det som har hänt. Och det är Kristoffer går igenom just nu och vi med honom. Och det är lite grann att fotboll kommer i andra hand när det är sådana grejer. Har du någon kontakt med honom eller laget eller så? Ja, absolut. Värde att hantera liksom. Det är, som jag sa, det är stentufft och det är ganska skönt att jag själv har erfarenhet inte så länge sedan som Nisse hade djupa, det var stentufft det också. Så att man lär sig på något sätt att hantera kombinationen av att det handlar om liv och död och kopplar till att man ska upp på hästen och spela fotboll två eller tre dagar senare och som ingenting egentligen har hänt, vilket kräver ganska mycket av utav oss. Har du fler frågor? Jag har bara att fråga, det var svårt att följa upp det såklart. Men karaktären på matchen, det kändes inte som andra gångs match direkt. Det var nästan en finalmatch i känslan och inte så mycket att kontrollera, antar jag, menar att vi kunde då kontrollera hem. Kände du som tränare att man var på väg liksom att det var en svår match att kontrollera helt enkelt? Alltså, när man står där så tycker man ju att när man står där med matchpuls så tycker man att varje gång Norrköping kommer in på vår planhalva att de kan skapa någonting, för den kvaliteten har de i en del av sina offensiva spelare. Så jag tror att spelarna känner sig nog rätt trygga i det. Sen så har ju Norrköping en mega chans där i slutet med Ekpolo. Men den här typen av match, det är första gräsmatchen för i år och det är många som är trötta. Jag tror att hela den här inramningen runt den här matchen med bussmottagningen, med liksom trycket på läktarna under veckan här. Det är ju klart att många i AIK och runt oss var jäkligt besvikna för den här premiären, men vi har fått väldigt många ryggdunkar också. I AIK är det mycket allvar, men också ett jäkla stöd som har betytt väldigt mycket för oss under veckan att komma in till den här matchen och orka hela vägen och tro på att vi kan hålla undan i slutet. Så en speciell match för andra omgången skulle jag säga. Du är inne på det. Och Rickard, du pratade om att det var en oavgjord match på många sätt. Extra surt att släppa mål som gör det. Ja, det är korrekt, Simon. Det är det. Och vad säger du om? Målet. Ja. Det blir fel. Vi kommer fel på bollen. Så blir det mål. Det är inte så mycket mer att bara konstatera att det blir fel. Det kan hända. Tyvärr. Okej, är vi nöjda så? Tack så mycket.
Thank you.